ska ni vara hit idag, både till er som är här live nu när vi äntligen kan träffas igen och till er som är med digitalt. Det har vi ju vant oss vid så här under pandemitider. Varmt välkomna ska ni vara allihopa till den här timmen där vi ska diskutera arbetsvillkor inom livsmedelsindustrin. Vi ska titta på den här väldigt komplexa frågan utifrån olika intressenters ingångar. Vi har en bred panel som ni såg här i filmen också. Och i den här snåriga frågan så är det ju en hög risk för dåliga arbetsförhållanden. Barnarbete, tvångsarbete, brott mot mänskliga rättigheter. Det här är ingen ny fråga. Ni har säkert varit på sådana här seminarier som diskuterar samma fråga tidigare. Och det har inte blivit bättre under pandemin. Snarare tvärtom faktiskt. I den här frågeställningen så ställer man ju ofta företags vilja att ha höga marginaler, kapitalägares vilja att tjäna pengar på sitt insatta kapital, vi som konsumenter, vi vill ha billiga varor, mot arbetarnas löner, deras rimliga arbetsvillkor och arbetsförhållanden. Hur håller man den här balansen? Hur hittar man? Finns det någon sweet spot? Det ska vi prata idag med kapitalägare, vi ska prata med livsmedelsföretagare, vi ska prata med facket och med expert. Med en EU-parlamentariker. EU är ju nämligen på gång med en ny lagstiftning inom det här området. HDRR, Human Rights, HRDD, förlåt, det är många bokstäver här. Human Rights Due Diligence ska det förstås vara. Det är en lagstiftning där företag ska titta på hela leverantörskedjan, hela värdekedjan, om man ska upptäcka eventuella brott mot mänskliga rättigheter i hela kedjan. EU är som sagt på gång med en lagstiftning. Den kommer, vad kommer den att betyda för företag? Vad kommer den att betyda för kapitalägarna och vad kommer den i förlängningen att betyda för de som arbetar med de här frågorna i andra länder på andra sidan jorden. Vi hoppas bringa lite mer komplexitet och nyanser i den här frågan idag. Kanske lite mer klarhet också mot slutet av den här timmen. Jag heter Mia Odabas. Jag är ekonom från Handels. Jag är ekonomijournalist och moderator och jag ska guida oss genom den här timmen. Och då har vi ett gäng här i lokalen. Fantastiskt roligt att se er här. Ni får gärna komma med tankar, funderingar, resonemang och frågor. Och då tar ni bara mikrofonen som ni har på höger sida tror jag. Och så trycker ni på knappen så lyser en lampa där. Då hör vi jättebra vad ni säger. Så det är bara att vifta och trycka på knappen när ni har frågor att ställa. Och ni som är med oss digitalt, ni ska förstås också ställa frågor, komma med kommentarer och tankar. Och då gör ni det i chatten. Och så sitter Mikael här och håller reda på det. Och så skickar han in era frågor till oss på scenen. Så att, kör på med både tankar och resonemang och frågor. Då så, då kör vi. Då vill jag välkomna första gästen som redan sitter här bredvid mig. Johan Florén, du är ägarstyrnings- och kommunikationschef på AP7. Välkommen till ditt eget seminarium. Tack, det är roligt att vara här. Du representerar ju då ägarsidan, kapitalet, det statliga kapitalet får man ändå säga. Ja. Ni har precis gjort färdigt ett treårigt temaarbete. Arbetsvillkor inom gröna näringar. Och så har ni skrivit en rapport också. Varför engagerar ni er i det här? Det korta svaret skulle man kunna säga att ska man vara en ESG-investerare så kan man inte bara hålla på med klimat utan det finns ett S där också man ska jobba med den. Mm. Ska man utveckla texten lite grann så kan man säga att just det här är intressant därför att det visar på komplexiteten som gör att det är väldigt svårt att lösa och i grunden så finns det då människor som lever under väldigt utsatta förhållanden och som är en del även i till exempel klimatproblem, biologisk mångfald, vattenfrågor och sådär. Så att gräver man sig ner lite så hänger de här två områdena väldigt starkt ihop. Och det gör det extra intressant och svårt förstås. Mm. Det är komplext, vi kommer att återkomma till det tror jag många gånger här idag. Du ska också få prata lite mer om det. Ett seminarium här idag, är det så där att då räcker ni upp handen och vill gå lite före här och framstå som lite good guys? Ja, vi är ju good guys. Det är det. Nej, men skämt åsido så en av slutsatserna från det här är ju att i och för sig, alla systemfrågor är det, men det är väldigt tydligt att det här är inget som någon löser på egen hand. Och vi behöver då samarbeta mellan olika sektorer, finanssektorn. Vi inom finans så träffas man ju ofta och pratar hållbarhetsfrågor för sig själva med varandra. Vad har ni för tracking error på era investeringar och sådär? Ja.
Det kommer inte funka i de här frågorna, och då är det väldigt viktigt att man har med företagen förstås, men också fackföreningar och olika typer av samarbetsforum. Och vi försöker egentligen bidra med att skapa ett sånt idag då. Och förhoppningsvis är det här en stafett som man kan föra det här vidare. Det är ju den här bredden på panelen ett bra exempel på. Vi kommer få träffa olika intressenter. Men vad förväntar du dig av den här timmen? Har vi löst den här frågan om en timme? Om man önskar ju det. Mm. Men det tror jag är att ha lite höga förväntningar. Däremot så tror jag att det kanske kan, dels tar det här samtalet vidare ett steg, och är man inte jätteinsatt så kan man få en djupare förståelse var komplexiteten ligger. Och vi kanske får någon nyhet från David Lega här också. Var ligger processen nere i EU? Den kommer ju påverka oss alla, så det är väldigt spännande att höra. Mm, det ska vi få höra. Vi har letat lite efter när kommer nästa steg där på EU. Så att vi ser, David, om du så småningom kan få svara på det. Du, innan vi tar upp de andra panelisterna här också. Det här är ju ingen ny fråga, som jag sa i inledningen. Du har också pratat om den många gånger. Och alla är egentligen överens om att så här ska vi inte ha det. Vi ska inte ha slavarbete, vi ska inte ha barnarbete. Varför är det då så svårt att ta bort det och göra någonting åt det? Mm. Drar man slutsatser från det här projektet så kan man ju se att det går ju ända ner till, ja, dels då människor som är väldigt utsatta, men det här i sin tur leder ju till exempel över i organiserad brottslighet och sådana saker som är en del av problemet. Och därmed så blir det väldigt tydligt att det här är inte bara någonting som man reglerar bort lite enkelt, och det är inte heller bara att man behöver lite goda ambitioner, utan det här är ett grundläggande samhällsproblem. Och ska man vara lite optimistisk så kan man ju ändå se att även om det är små steg och det går sakta framåt, så får på många sätt så utvecklas det här regelverket och de här samarbetsformerna som finns. Så att jag tycker att det här är en av de områden där man inte behöver bli helt deprimerad varje gång man får nya nyheter, utan det finns positiva delar också. Det går framåt ändå. Härligt att höra. Du, vi välkomnar nästa gäst upp på scenen. Välkommen Henrik Lindholm, som är verksamhetschef på ETI Sweden. Välkommen. Jag tycker vi ger tack, Henrik, en applåd nu när vi är här och kan göra det den fysiskt. Välkommen in i samtalet, Henrik. Du, ETI Sweden, ni samlar fackföretag, civilsamhälle, offentliga aktörer, och så arbetar ni i konkreta projekt för att göra skillnad på riktigt, verkliga förbättringar i arbetsvillkoren i leverantörsledet. Ge något konkret exempel på vad ni gör, hur ni jobbar. Väldigt konkret exempel. Tillsammans med Etisk Handel Norge kommer vi titta på leverantörsledet för cashewnötter som tillverkas i Elfenbenskusten och i Vietnam, och se vad vi kan göra konkret för att förbättra arbetsvillkoren på plats tillsammans med våra medlemsföretag och lokala organisationer. Mm. Tanken är att vi ska lära oss av det här, utveckla nya metoder och kunna dela med oss av slutsatserna till andra, så att andra också kan hoppa på och använda de här. Mm. För det är viktigt att jobba konkret. Jag vet att resten av panelgänget också kommer komma in på det. Att man sitter ofta och pratar i teorin om sådär fina regler och lagar och så. Men det är viktigt att gå ner på lokal, konkret nivå för att få till skillnad. Ja, alltså mycket handlar, man pratar ofta om riskanalyser och policies, men förändringen kommer bli när vi gör någonting åt situationen på plats i de länder där vi köper in våra varor. Mm. Och då skapar ni också goda exempel som ni kan sprida till andra. Vi var inne på det, jag och Johan här, det här är ett komplext område. Det är väldigt många saker som påverkar varandra. I ditt arbete, hur skulle du förklara den här liksom olösligheten i problemet? Vi har pratat mycket nu, men vi har ändå inte på något sätt tagit bort det som alla är överens om att vi ska ta bort. Ja, olösligheten, det är lite svårt när man säger det, för samtidigt ska man inte låtsas att det inte har skett några förbättringar. Företag har jobbat med det här i 20 år, vi kan se förbättringar inom vissa områden. Samtidigt kan vi konstatera att det inte är tillräckligt bra. Tittar vi på de bra analyser som har gjorts, till exempel våra medlemmar, Oxfam och Systembolaget har gjort en jätteintressant analys av hur det ser ut i Italien, vindruvsektorn. Då ser de ju att visst, en stor del av ansvaret ligger på företagen, men det finns också många andra som måste involveras. Företag kan inte lösa det här själv, man kan inte privatisera det här. Det krävs samverkan med myndigheter lokalt, fackföreningar och också branschen samarbetar, för problemen är större än enskilda företags leverantörskedjor. Ska vi titta på bra exempel,
Så till exempel i Bangladesh där man samarbetat för att höja byggnadssäkerheten, så har det varit ett samarbete där lokala fackföreningar, branschorganisationer samarbetat med en bred allians av företag som köper in därifrån. Mm. Det är sådana positiva exempel som vi ska lära av. Jag tror att vi kommer komma in mer på just det här samarbetet, för jag vet att ni alla vurmar för det och pratar mycket om det. Jag läste en intervju med dig där du skilde på de mest utbredda problemen och de allvarligaste problemen. Vad är skillnad? Ja, men om vi tar de mest utbredda problemen, så i Asien kanske det är extrema övertid. Alltså, sen så har vi de mest allvarliga kränkningar som dödsfall på jobbet. Jag har själv intervjuat arbetare inom fiskeindustrin som har vittnat om hur folk som har dött på båtar kastas över relingen. Helt sjukt ofattbart. Men det här är ju extremerna. Och jag tror att för att vi ska kunna åstadkomma förändringar så måste vi också prioritera lite. Att tänka, var ser vi de största kränkningarna som påverkar flest människor? Och lägga krutet där. Mm. Om man tar det själv. Jag har jobbat mest inom modeindustrin. Där vi kontrollerar fabriker där kläder sys. Men de största kränkningarna mot mänskliga rättigheter finns i spinnerier och bomullsfält. Som vi glömmer. Och jag tror att due diligence-tanken. Och förhoppningsvis lagstiftning också. Kan hjälpa oss att fokusera just på det som man inom med due diligence-språk kallar salient human rights issues. För att åstadkomma förbättringar där det verkligen behövs. Mm. Det ska bli spännande att höra vad de andra tycker om det också. Vi välkomnar upp två panelister till. Oskar Ernroth som är enhetschef för internationella frågor på LO. Och Kristina Areskog-Burling som är hållbarhetsansvarig för varor inom Axfood. Vi ger dem två också en applåd. Oskar och Kristina. Oskar, du står ju då för det fackliga perspektivet. Vad skulle du säga? Hur ser er ingång ut i den här frågan? Ja, mycket som ni redan har pratat om, att det här är ju en extremt komplex fråga. Den är så komplex på flera olika håll. Och jag tror att när vi just pratar om gröna näringar så närmar vi oss nästan epicentrum av komplexitet. För här rör vi oss i den miljön där de arbetstagare som är mest utsatta finns. I jordbrukssektorn så är det flest andel migrantarbetare, flest informella arbetare och så vidare. Och arbetsmiljöproblemen är gigantiska, och jag vet att rapporten tog upp levnadslöner som en viktig parameter, absolut viktigt. Men de gigantiska hoten med gifter och så vidare skapar en bild eller en utgångspunkt som är väldigt komplex. Och här behövs flera olika insatser samtidigt. Och jag tror att, eller från vårt perspektiv så är det naturligtvis viktigt med system och ILO-konventioner och HRDD-lagstiftning och så vidare. Men det är bara en del av det hela. Det är väldigt viktigt att känna den miljön där man gör sin investering, där man är. Även om det finns en ILO-konvention så betyder det faktiskt inte att det finns rättighet att organisera sig fackligt. Om man befinner sig i en miljö där det är enkelt för dem som är nära företagens verksamhet att organisera sig, kan det betyda att de som är utanför företagets verksamhet lever i en helt annan verklighet. Så att det är så många delar i det här som är väldigt komplext. Mm. Kan inte vi ta med den frågan, Johan? Är ni så insatta så att ni kan liksom säga att även om det finns en lagstiftning här så tittar ni lite djupare och ser hur det ser ut och jämför organiserade arbetare och icke-organiserade och sådär? Man kan dyka ner i en specifik fråga på en specifik plats. Det är ju ingen tvekan. Samtidigt så är vi ju en global investerare med över 3000 bolag. Så vi får ju välja var vi djupdyker. Men jag tror att det är väldigt bra poäng som du har. Att det är inte bara att man utformar ett bra system och sen kommer det funka. Därför att det finns en nivå som på något sätt där inte systemet kommer åt. Och jag tror också som du säger, jag vet många har framfört det. Att levnadslön kan man ju tänka sig att det bara är att bestämma vad den ska vara. Många hävdar att kanske självständiga fackföreningar som man stärker som själva kan förhandla är en mer framkomlig väg.
För det har ju att göra med samhället, hur stark liksom hela strukturen är. Du säger det finns en nivå där som man inte alltid kommer åt ens med lagstiftning. Jag vet, Kristina, att när vi har mejlat lite innan så är du också inne på det här att det ska vara väldigt konkret. Man ska inte bara prata allmänt utan man ska gå ner i verkliga case med riktig samverkan och riktiga åtgärder. Det är det viktigaste. Ja, absolut. Och jag har ju förmånen att jobba precis så konkret med våra leverantörskedjor. Så känner igen allt det här, och det är där man jobbar med leverantörer och underleverantörer som allt det här måste med. Vi kan väl ta ett konkret exempel. Jag vet att ni driver ett projekt för hållbar och jämställd risodling i Pakistan. Mm. Vad har hänt där? Berätta lite. Ja, det började väl i ett riskanalysarbete där vi tog hjälp av det finns ju massa sådana screeningföretag, men Maplecroft som liksom gör sådana här granskningar, och vi gick ner på några där vi såg att det var rött, det vill säga väldigt riskfyllt på olika både sociala och miljömässiga parametrar. Och det var vårt basmati-ris som alltid kommer från antingen Indien eller Pakistan i Punjab. Och mycket riktigt, vi fortsatte med en förstudie. Vi började samverka med Oxfam som visade sig ha verksamhet i Pakistan. Och i den här förstudien så bekräftades våra farhågor att det är ute i odlingen då. Så är det alldeles oacceptabla villkor, inte minst för kvinnor. Mm. Och sen så därtill kommer då vatten- och klimatfrågan. Så att vi började ett projekt som vi också har fått SIDA-medel från. Och jag var själv där och besökte 2018. Och vad man gör är att man organiserar småbrukarna, eller de organiserar sig i odlarorganisationer. Så nu finns det 25 odlarorganisationer. Och de, framför allt vad man har gjort är att man lyckas ta bort mellanhanden i byn som kallas Mandi, och det är de som också är lånehajar. Så där har man en stor liksom, alla leverantörskedjor ser ju olika ut, men i det här fallet så är det liksom ganska lokalt, så har man en väldigt exploaterande liksom mellanhand som om småbrukaren får kontakt direkt med exportör och man kortar ledet, så kan man komma åt det. Så jag skulle nog slå ett slag överhuvudtaget för att få bort anonymhandeln. Alltså se till att man får transparens ner, och gärna om det går bryta bort vissa led. Mm, så lite kortare leverantörskedja så får man bättre genomlysning. Högre organisationsgrad nämner du, de får bättre förhandlingsläge. Mm. Det här är ju ett väldigt konkret projekt. Vad ser du? Du sitter i Stockholm och jobbar med de här frågorna. Vad är de största utmaningarna för er som företag att skaffa sig den kollen som du beskriver att ni har? Ja, det är ju att du pratar om de investeringar ni har. För vår del är det då leverantörer, och liksom, ni kan tänka er ett sortiment i en livsmedelsbutik. Det består av tusentals produkter och komplexa produkter med mycket innehåll. Vi har gått ner i vår hållbarhetsrutin sedan några år tillbaka på 5% av innehållet som vi går in och gör en hållbarhetsbedömning om det kommer från det som då kallas riskländer. Och sen har vi också vi tittar ju såklart på migrantarbetarfrågan även i Europa och i Sverige. Men svårigheten är, skulle jag säga, att få igång hela kedjan. För vi ställer ju frågor då från våra lilla team, och sen ska vi få in svar. För att alla måste göra sitt jobb. Så att vi har ju jag tycker ju tillsammans med resten av panelen tror jag att det går lite för långsamt. För att nu har jag jobbat i den här sektorn i många år, både på mera frivillig organisationssida och nu i företag. Och det går helt enkelt lite för långsamt med de här frivilliga stegen, även fast vi har köparkraft och säger att ni måste göra det här, och vi har ett mandat att ta bort underleverantörer där vi ser att de inte gör ett rimligt jobb. Så att vi har ju en förhoppning på lagstiftning. För att det kanske blir den game changer som behövs faktiskt. För då vet alla att man måste göra liksom. För det är inte varje dag som företag efterfrågar lagstiftningen då? Nej, men alltså vi hör ju hela tiden, och sen kan ju leverantörer säga så också. Att ja, men det är bara ni som ställer de här kraven och så vidare. Det är mycket, mycket bättre om det blir någonting som alla måste göra. Och vi som sagt, vi kan ställa de kraven i leverantörskedjan, men det handlar ju också om ganska stora livsmedelsgrossister och livsmedelstillverkare ute i Europa som borde liksom ha, om de har ett större tryck från flera, så borde det kunna hända mera. Mm. Vad säger ni andra här innan vi kopplar in David? Den här lagstiftningen, är det någonting som ni ser fram emot, Henrik? Ja, alltså av många anledningar. Nu har ju flera länder tagit lagstiftning. Tyskland, Norge. Det finns rykten om att det kommer i Finland. Och det skulle vara jättebra om vi hade en gemensam lagstiftning i EU
på det här området. Mm. Lagstiftningen är redan här. Och då kan vi göra få den gemensamt. Det skulle göra arbetet lättare och mer effektivt. Vad säger du, Oskar? Ja, absolut. Vi är positiva till det tillsammans med våra Europafackliga kompisar och på global nivå. Men samtidigt så är vi inte naiva och tror att det på något sätt kommer lösa allting. Utan det är fortfarande fackligt grundarbete som krävs för att få ordning och reda på det här. Vi behöver mekanismer som en internationell arbetsinspektion och så vidare. Vi behöver helt andra instrument, för det blir ändå ett självreglerande system på något sätt. Och har vi inte demokratiska förutsättningar för att bilda fackföreningar och förhandla fritt och organisera sig, så då blir den här lagstiftningen ganska så tunn. Mm. Så lagstiftningen, ja tack, men det kommer inte att räcka. Typ. David Lega, välkommen från Bryssel, säger vi till dig. Tack så jättemycket. Oj, vad stor jag blev på bilden. Ja, nu ser du själv på bilden där, ja. Vi ser dig i alldeles lagom storlek här. Du är kristdemokratisk ledamot i Europaparlamentet, i utrikesutskottet och i utskottet för mänskliga rättigheter. Och du är då high på den här lagen, HRDD. Vad säger du? Hur tycker du och hur vill ni från KD att lagen ska utformas? Den ska ju dels vara effektiv förstås för sitt syfte, men den ska också vara ganska enkel att tillämpa för företagen för att den ska bli allmänt accepterad. Hur ska man göra? Nej, men i grunden är det ju här, det är oerhört viktigt. Vi har ju över 25 miljoner människor idag som har tvingats in eller hotats in i tvångsarbete. Jag menar, det är klart att vi måste se till att hjälpa de människorna, om man tittar på det ur ett HR-perspektiv till att börja med. Men sedan är det ju också, due diligence betyder ju någonstans skälig aktsamhet, och vi måste göra dels att det här faktiskt fungerar för företag och det inte sätts upp på en nivå så bara våra jättestora företag klarar av det, utan att det även funkar för små och medelstora företag. Och lite som ni var inne på i slutet här av samtalet innan jag kom in, att det ska vara gemensamma spelregler både inom EU, för annars blir det ju jättekonkurrenshämmande, men också sedan tycker jag att om vi får till det på ett bra sätt, då bör vi se till att EU arbetar för att detta ska bli en global standard för handel också. För då kommer det att ge effekt. Mm. Vi pratade lite här innan om det har ryktats lite fram och tillbaka när den här lagstiftningen kommer upp på till exempel parlamentets bord för diskussion. Vet du något mer om det? Alltså i april 2020, där började det med att kommissionen lovade att den här typen av lagstiftning skulle komma. Det förstärktes sedan av von der Leyen i hennes State of the European Union-tal. Och imorgon så har kommissionen sagt att de ska presentera någon typ av förslag. Sedan vet vi inte riktigt vad det blir, om det blir ett färdigt lagförslag eller om det blir en liten trevare på vägen. Och jag hoppas väl någonstans att man faktiskt också gör noggranna konsekvensanalyser innan man faktiskt presenterar en färdig lag. Hur påverkar detta handeln inom EU? Hur påverkar det utanför? Och, alltså, vilka faktorer tar vi in? Mm. Så imorgon redan ska det komma någonting mer. Alltså, det låter ju väldigt spännande. Nu när man pratar runt lite med folk här så hör man att FN har ju riktlinjer på samma tema. OECD har någon slags fempunktsprogram. Kommer EUs lag att göra någon egentlig skillnad? De här riktlinjerna, ungefärliga riktlinjerna, finns ju redan. Det är svårt att veta innan vi vet exakt vad de kommer att presentera imorgon. Men det som är viktigt är det som gjorde mig lite orolig inför parlamentets inspel som vi gjorde i mars i år. Då skickade vi vår resolution med inspel till kommissionen. Och totalt sett från parlamentets sida så jag tycker att man la alldeles för stora krav på små och medelstora företag. Man hade ingen skillnad på det. Och där finns det ju definitioner som till exempel 250 anställda och så vidare som man kan gå på för att få detta rimligt och möjligt. Vi kanske också behöver titta mer på, tycker jag, vad har man för ansvar när det gäller produkter som är redan inom EU. Alltså att det finns krav på due diligence när det förs in i EU, men sedan när det säljs runt här, då borde det vara en annan nivå. På vilket sätt? Du menar att den här lagen inte skulle gälla på EUs inre marknad då? Jo, när det förs in. Om man säger så. Men att man inte ska behöva kolla allting varenda gång någonting säljs inom marknaden. För det tror jag blir orimlig börda för företag. Men kanske också just i första hand det här med storleken. Det är klart att det är en väldigt stor skillnad om ett apoteksföretag säljer hundratusentals munskydd. Eller om det är en liten firma som importerar sockor. Alltså vi behöver titta på detta ur de perspektiven med att ha en proportionalitet i det.
Mm. Ska vi ta med oss det som David säger? Vad säger ni om? Han önskar sig att det förstås ska bli skillnad på stora och små företag här. Det kan bli väldigt byråkratiskt. Och det ska också vara en lag som man inte behöver checka när det väl har kommit in i EU. Vad säger du om det, Henrik? Alltså principerna, FNs vägledande riktlinjer för företag och mänskliga rättigheter gäller ju alla företag. Och de har vi att förhålla oss till redan nu. Samma sak som med OECDs riktlinjer. De ska vi försöka implementera i våra företag redan idag, oberoende av storlek. Sen så blir det, vi vet ju inte hur det här lagförslaget kommer se ut. Min förhoppning är ju att det inte kommer vara lägga på någon byråkratisk papperexercis att man varje år ska publicera x antal sidor, utan att det kommer vara just det här att hanterar man högriskleverantörskedjor så ska man titta på det här oberoende av hur stor man är. Inom till exempel kemikaliehanteringen så är det ingen som säger så här, vi säljer bara x antal tusen strumpor så vi behöver inte kolla ifall det är gifter i det. Lite samma sak tycker jag här. Har man högriskleverantörskedjor där det finns stor risk för kränkningar av mänskliga rättigheter, då har man en skyldighet att kolla upp det oberoende av storlek. Sen hur det ser ut i lagen, det blir en annan fråga. Det får vi se lite grann. Vad säger ni om en sån här lag? Vad är era möjligheter och farhågor kring en sån här lag? Nej, men det är, för vår del så är det också så att det ändå är viktigt med medelstora och mindre företag som faktiskt köper in, som är närmare inköp som kanske är riskfyllda. För det är de vi då begär. Vi måste, för det går inte så att säga att ha all kontroll, även om man kan tycka då så här, Axford är ett stort företag, ni ska, men hur ska vi kunna ha den kontrollen om inte de här mellanleden har kontrollen? Så att om varje led gör sitt, och om man då är en liten aktör som bara kanske köper in cashewnötter, då måste man ha koll på det. Mm. Så att om lagen liksom inte tar i det, då hjälper det inte så mycket, skulle jag säga. Vad säger du? Men däremot kan det ju vara liksom en liten handlare. Där måste man ju se liksom, om man bara köper in, att man inte importerar någonting från någon. Då ska ju de kunna hänvisa till att någon annan har gjort ett riskarbete. Liksom. Då är det ju någon mellanhandare. Men vad säger du om det, David? Att även små företag måste ha koll, för då, annars kan inte stora företag lita på att kedjan är intakt. Jag tycker nog inte att det handlar om huruvida man säljer enbart cashewnötter eller mängder av olika produkter, utan just vilka möjligheter har ett litet företag med 10 anställda att ställa krav på sina leverantörer. Den biten är också viktig att ha med. Och jag håller med om att det är viktigt att titta på högrisksektorer och så vidare, men då måste vi också från kommissionens sida först utreda vad anses vara högrisksektorer och få med det så att det verkligen är säkerställt innan. För annars är det väldigt svårt att veta vad vi tar ställning till i nästa läge när förhandlingarna ska börja mellan parlament, kommission och rådet. Mm. Du, jag hörde Ursula von der Leyen, EU-kommissionens president, där säga i september att EU har för avsikt att införa importförbud av varor producerade med tvångsarbete. Det tycker jag är viktigt och självklart. Det är ett steg som vi skulle kunna göra direkt. Frågan är sen också bara hur säkerställer vi att alla vet och hur definierar vi det så att det verkligen blir rätt. Men jätteviktigt. Titta på Xinjiang-provinsen när människorna har det där. Det finns mycket kvar att göra. Den här lagstiftningen, eventuellt då så kommer det att presenteras någon form av förslag imorgon. Det har sagts hösten här att det ska bli lite tydligare och sen ska det där dras förstås även hos er och sådär. När tror du att det här kan bli en lag i EU och i Sverige? Det är svårt att veta. Sådana här förhandlingar kan ju gå snabbt när alla är överens, men det kan också ta oerhört tid om en eller flera länder sedan motsätter sig. För det är ju grunden i detta. Ska vi göra detta på EU-nivå, då måste vi verkligen se till att det blir samma förutsättningar för alla medlemsstaterna. Det är jätteviktigt. Så jag hoppas att det går fort, inte minst vad gäller möjligheten att sätta stopp för varor som har producerats med tvångsarbete. Vad är risken för, precis som du var inne på, att någon medlemsstat sätter sig upp mot det här och så vattnar man ur lite grann för att alla ska vara överens? Jag tror att rent klassiskt så blir det väl så att några sätter sig emot till att börja med och så börjar förhandlingarna. Men
Jag hoppas att det här är bra. Det är någonting som vi alla som på något sätt säger att vi står bakom europeiska värderingar och grundläggande synen på fri- och mänskliga rättigheter. Så det ska vi kunna komma överens om. Mm. Det här borde ju vara enkelt. Henrik, du som är insatt i det här ämnet, när tror du att det här blir svensk lag? 2024 hörde jag dig säga på något tidigare seminarium. Ja, nu handlar det om när det lär ju ta, nu kan ni andra kanske bättre koll, men 2 år efter att kommissionen kommit med sitt direktiv. Så 2024 är väl en positiv gissning som jag har. Mm. 2024 är en positiv gissning. Johan, som kapitalets representant här, lite samma fråga som till Kristina. Lagar, ja, det kanske inte räcker, men hur ställer ni er till den här lagen? Är det någonting som ni önskar er eller kommer det bli mycket byråkrati? Nej, men jag tycker man ska se båda sidorna av det här, därför att det är ingen tvekan om att lagen har en roll att spela och att det här är ett otroligt väsentligt område och att det behövs. Sen tror jag inte man ska tro, dels ska man inte tro att det kommer lösa allting, för det är väldigt mycket som det här inte kommer träffa. Vi har ju tittat den här rapporten till exempel på då, tomatodlare i Italien med migrantarbetare i kombination med organiserad brottslighet som förmedlar säsongsarbete. Det kommer inte i närheten av det någonsin, utan det är ju liksom på en helt annan nivå. Men det behöver inte betyda att det är dåligt. Men den andra sidan av det, som vi som kravställare, vi som investerare går ut till företagen och vill att de ska rapportera en massa saker. Transparens är helt avgörande för att finansmarknaden ska kunna sätta ett korrekt pris både på risker och möjligheter och sådär. Men då är det naturligtvis så att vi har en skyldighet att det ska vara tillräckligt bra krav och att de ska vara tillräckligt nyttiga. Och det här har vi tittat på andra sektorer där. Ja, man har tagit ett steg som liksom räcker halva vägen och som blir ytterligare en rapporteringsbörda. Men man tar inte hela vägen så att det verkligen gör nytta. Och jag tror att det är samma sak med en sån här fråga. Att man måste ha en ärlig ambition vad man vill uppnå i slutändan. Annars kan man ju tänka sig att man hittar på en regel eller ställer krav på rapportering. Och sen låter man det vara där och så blir det inte så mycket av det. Och det ska man undvika. Vad säger du om det, David? Johans farhåga här. Ja, men dels det på ena sidan och sen andra att det blir som du var inne på själv lite där att det kan bli så pass urvattnat så att det blir en papperstiger, utan någonstans hellre att det tar lite längre tid och blir bra, att vi noggrant vet vilka konsekvenserna blir av det vi kör och hur det påverkar våra företagsmöjligheter att fortsätta att kunna verka vare sig de har få anställda eller väldigt, väldigt många. Men också att det faktiskt ger en skillnad för alla de människorna som lever i tvångsarbete idag. Mm. Du, innan vi släpper dig, David, vad skulle, här har vi en panel med företag, fack, expert och kapitalägare. Vad skulle vara dina kanske lite olika råd till de här intressenterna när vi nu ska ta nästa steg? Ja, men jag skulle säga lite det vi var inne på, att fortsätta att verkligen trycka på och prata om hur gör vi det här möjligt för företag att också förverkliga, att kunna jobba vidare med. Till exempel ska företag behöva rapportera in varje år löpande och lägga en stor administrativ börda på det när det kanske inte har hänt någonting som gör att de borde behöva det. Utan då istället titta lite på när man byter en leverantör, startar nya produkter och så vidare, så att det faktiskt blir effektivt på samma gång som det blir effektivt för de som behöver vår hjälp. Mm. Och så ska du få lite råd här utav panelen innan vi släpper dig. Vad tycker du att David nu här ska jobba för i parlamentet? Ja, jag skulle nog ändå säga att done is better than perfect. Alltså, om det blir någonting så det kan vara ett steg på en resa även om det inte blir perfekt från början. Mm. Henrik, vad vill du skicka med? Det behövs stöd för företag att jobba med det här som du var inne på, David. Men ett jättekonkret exempel är ju situationen i Xinjiang där vi har, det är vår största handelspartner i Kina, jätteviktig. Vi vet att det är tvångsarbete i Xinjiang, vi vet att det finns tvångsarbete utanför. Europeiska företag vet inte hur de ska hantera det här. Man vet inte hur man ska undersöka ifall tvångsarbete förekommer. Och här skulle det verkligen behövas riktlinjer att EU vågar prata om det här, för det är så känsligt. Vi kan inte få riktlinjer från UD, för man vill inte så gärna prata om det här heller. Liksom. Där måste ju, när det är så här känsliga frågor så måste EU-parlamentet, eller EU, och
våra individuella regeringar har mod att ge raka besked till företag så de kan agera på det och hjälpa till. Mm. Det är ett gott råd, David, att EU kan vara en tung röst här i ett känsligt läge och känsligt ämne. Vad säger du, Oskar? Ja, nej, men kanske vända på det lite. Först och främst måste lagstiftningen vara förebyggande. Investerare måste ha liksom en affärsmodell som är hållbar i sig från början. Och fångar man inte upp det så då är man ju hållit ute redan. Och sen så tror jag att om man redan nu är inne och pratar om att det får inte vara för krångligt, då tror jag man går lite fel. Det ska vara superkrångligt att göra fel. Det måste vara så att små och medelstora företag ska liksom inte få någon slags carte blanche att göra fel här. Utan det måste vara en sån lagstiftning som är så hållbar så att när man som konsument eller så vet att den här varan är okej. Så det ska vara lätt att göra rätt men krångligt att göra superfel. Exakt. Mm. Det är också ett bra råd. Vad säger du, Kristina? Ja, jag funderar på det här fortfarande med små och medelstora företag. För att jag tänker att även om man har 10 anställda och man jobbar mot till exempel då handeln. Och för ofta ska man ha avsättning för sina produkter om man köper in från stora länder där det kan vara väldigt riskfyllt. Så måste man faktiskt satsa på lite liksom, kunnighet och liksom, kompetens kring det. Och det tycker jag borde vara kanske lagstiftning. Precis som jag sitter ju i livsmedel, då är det livsmedelssäkerheten som är kvalitetssäker. Ofta med mindre företag så säger man så här, ja men då får kvalitetssäkaren göra det. Men det har en egen kunskapsbärande art med mänskliga rättigheter. Så att företag måste ju bli bra på det här och vi måste sätta resurser på det. Och då i och för sig då kommer det alltid komma att men då måste någon betala för det. Och visst, jag menar, det ska ju då in i hela. Men där tror jag ändå man tänker lite fel att man inte ska bara för att man har färre anställda. Så det vill jag nog skicka med. Även de små företagen då, David. Vad tror du själv kommer bli den största stötestenen i den här lagstiftningsprocessen? Om jag bara snabbt får svara där. Självklart så ska alla våra företag försöka undvika att köpa in saker som är producerade för tvångsarbete exempelvis. Givetvis, men och det har vi ju redan mängder av både konventioner, ILO-konventioner och resolutioner för mänskliga rättigheter på. Vad jag pratar om är att vi får inte göra det så krångligt för företag, små företag att göra rätt så att de avstår. Det är för mig en viktig skillnad. Ja. Och stötestenen kommer väl att bli just det här vi pratar om nu, tror jag. Mm. Innan vi släpper dig, David, ska vi titta om det finns några frågor till David Dega, antingen från er som tittar digitalt eller ni här i salen. Mycket. Ingenting digitalt. Mm. Glasklart. Glasklart, underbart. På EU-nivå glasklart. Varsågod, Kristina. Ja, för att apropå det här med krånglighet liksom, överhuvudtaget för företag så håller jag ju helt med. Vi är ju inte för olika liksom, sorts pålagor som bara kommer göra att byråkratin ökar. Utan gärna, nu tänker jag mig, för vi har ju inte sett liksom, lagförslaget, att man får se så här, ja men vad är det? Vi har ju vår rutin som vi tycker är relativt bra, men vi kan säkert förbättra den. Vi vill ju ha en liksom ambitiös, men samtidigt ska du ju lyssna in. Lagstiftning måste ju se så här, men hur kan man göra? Vad är rimligt liksom, i varje steg? Mm. Så det väntar jag mig nu i nästa steg. Jag är supernyfiken på hur det ska se ut rent konkret. Mm. Kanske får vi reda på mer redan imorgon då. Ja. Oskar, du vill komma till. Nej, men jag tänker också, det är väldigt viktigt att, och det tror jag man får ta med i förhandlingsarbetet, att lagstiftningen på intet sätt urvattnar staternas skyldighet att fortsätta ratificera ILO-instrument och sådär. Det är ändå liksom grunden för det. Det får inte bli så att man säger att ja, vi har den här lagstiftningen så vi som halvdemokratisk, icke-demokratisk stat, vi struntar i det. För då har vi inte vunnit någonting. Mm. Nej, det är en hel del utmaningar där kvar. David Lega, stort och varmt tack för att du var med oss här idag från Bryssel. Och så önskar vi lycka till med den fortsatta processen. Tack så jättemycket. Tack för att vi fick vara med. Ha det så bra. Tack så mycket. Vi har ju ett gäng kvar här på scen och vi ska borra lite vidare i frågorna. Alldeles strax ska jag också släppa in er och även digitalt, ni som har frågor och funderingar. Jag tänker att vi ska ta tag i den här bollen nu som vi inledde med, den här balansgången mellan att, som du då Johan, vill ha avkastning på era investeringar förstås. Och ni vill förstås ha bra marginaler och vi som konsumenter vill ha billiga tomater och billigt kaffe och sådär. Så har vi arbetarna på andra sidan som vill ha rimliga villkor, rimliga löner, rimlig levnadslön. Kristina, hur balanserar man det där? När är det dags som företag att tänka på arbetarnas villkor och sådär? Ja, alltså jag tycker att det är oerhört viktigt att man sätter in de här kraven i inköpsprocessen.
För att gör man det på rätt ställe så ska det ju vara så att leverantörerna ger det pris som lever upp till det. Det som har varit alldeles för länge med hållbarhetsfrågor är att de hållbarhetsansvariga har liksom sprungit i värsta fall efter och kanske ibland bästa fall bredvid inköparna. Men det gäller ju att ha det i processen. Det gör en jättestor skillnad. För då vet leverantören att ja, men alla ska också ha det här på plats. Och då kanske priset blir något justerat. Det kanske gör att man ändrar sin arbetsmetod, alltså sin inköpsmetod. Just det här med att prata om att man inte kan gå via någon anonym handel utan man måste avvisa. Så det tror jag väl kanske är en av de viktigaste. Mm. Man ska vara med från början och hela vägen. Upplever ni att konsumenterna är beredda att betala lite mer? Om de vet att det är schysst. Alltså pris, det har man ju märkt att pris sätts ju utifrån någon slags betalnings, vad ska man säga, vilja. Och om man då har ett mervärde och man liksom visar så är konsumenten ganska villig att betala lite mera. Det är inte så liksom, det är inte precis bara kostnaderna i en produkt utan det är ju en marknad där någon, men på vissa produkter så är det ju jätteprispressat. Och det där gör det ju svårt ibland. Mm. Vad säger ni andra om den här balansgången? Vad säger du, Oskar? Är den möjlig att hitta någon balans i? Det beror ju lite på vad man tittar. Det är lite som vi är inne på med affärsmodellen. Om man strikt bara är ute efter en låg arbetskraftskostnad, då utsätter man sig för en väldigt stor risk. Så är det. Så man behöver göra en ordentlig due diligence helt enkelt på det. Och då är det ju så att man, om man befinner sig i en komplex miljö där produktionskostnaden kanske är då trots allt lite högre för att det ger, för att det ändå finns vissa delar på plats som garanterar att det inte finns barnarbete, tvångsarbete eller dålig arbetsmiljö eller inte så dålig. Man kan garantera de grundläggande fundamentala rättigheterna. Då på lång sikt så tror jag som investerare att man kommer tjäna på det i alla fall. För man utsätter sig för så mycket mindre risk än om man gör att man befinner sig i en på en marknad som är helt oreglerad. Det här med lång sikt är ju intressant. Jag tänker Johan på när ni investerar kortare lång sikt. Så där. Är det bara lång sikt som är lösningen? Jag vet att Nestlé till exempel jobbar med något som de kallar för stretch targets. Som då på något sätt ska liksom ge syre till de här investeringarna som kanske kostar lite mer från början. Hantera övergångskostnader och så. Hur tänker ni där? Mm. Ja, alltså som pensionsförvaltare är man ju naturligtvis långsiktig. Mm. Det är ju, ingår i uppdraget så att säga. Men vi ser ju framförallt att vi kan bidra som aktiva ägare. Och vad vi har identifierat som en nyckellänk i den här kedjan är ju egentligen de stora livsmedelsföretagen. Därför att om ett problem är till exempel att det då brister egentligen i struktur i samhällena. Samhällena är svaga, det finns kanske en stor del av marknaden här längst ner som inte är reglerad alls. Människor är väldigt utsatta. Då, och länderna i sig, man har ingen stark apparat kring det här. Då har just de stora livsmedelsföretagen en möjlighet både att stimulera den här organiseringen, alltså skapa en struktur så att säga. Och de har ju också den här, vad man nu ska kalla det, påtryckningsmöjligheter. De är ju köpare av varor, så då kan man ställa krav. Och där tror vi att vi har en möjlighet att samverka också. Eftersom, jag tror att det var ni till och med som sa, att det finns ju inget enskilt livsmedelsföretag som klarar det här själv. Så att då skapa samarbetsorganisationer för att egentligen försöka hantera den lägsta, helt oorganiserade nivån. Det är en av de, att lyfta det golvet så att säga, det är en av de viktigaste uppgifterna. Och då är stora livsmedelsföretag nyckeln, tycker ni. Som kapitalägare, hur trycker ni på? Ni för diskussioner såklart, ni kan gå ur investeringen också. Det kan vi göra. Båda, vi försöker använda alla påtryckningsmedel vi har och det är ju allt ifrån naturligtvis svartlistning som vi ägnar oss åt och då har det att göra med att man kränker de allra mest grundläggande rättigheterna och där finns det ju en del exempel i Brasilien och så där förekommer sånt, så de har vi kastat ut. Men det är ju ett ganska trubbigt digitalt verktyg så att det räcker bara så långt kan man säga. Och då är det väldigt viktigt att använda både den rösträtt man har och de möjligheter man har att lägga motioner. Men också att vi samarbetar i investerarvärlden för att ta fram nya riktlinjer och vad man nu ska kalla normer. Vi har precis börjat engagera oss i ett sånt nu som gäller naturkapital kan man säga. Alltså biologisk mångfald och så. Och det är väldigt kopplat just
till exempel livsmedelssektorn. Och, ja. Så att man kan se liksom att det är ett system på många olika nivåer. Man måste dels verka på sin egen nivå och sen så kan man verka även på nivån under. Så det gör vi och det tänker vi oss att det kan störa livsföretag på facket förstås. Henrik och sen Oskar. Jag tycker det är intressant där du pratade innan om priset och berättigheter. Och jag tror precis som Kristina att det här måste byggas in så att vi tittar på hållbara inköpsmetoder. När man tittar på kvalitet så finns det verkligen i system oftast här att vi vet att okej, om vi köper härifrån så lägger vi till 2% på kostnaden för kvalitetskontroll och så vidare. Det finns verkligen när man räknar på priser och så här. Men när det gäller arbetsförhållande så är det inte inne på samma sätt. Ja, men låt säga att man lägger en order med kort varsel. Egentligen borde priset gå upp för då ska man betala övertidskostnader som krävs då fall det ska jobba övertid. Det finns jättemånga sådana saker som om man tog in det i beräkningen skulle det också driva företagen att ändra sina inköpsmetoder för att hålla nere kostnader till exempel. Och mycket går ju att när man ser att det här kostar så tror jag också man kommer ändra hur man gör inköp och kanske göra dem smartare så att det också kan ta lite av den här smällen, ungefär som ni har tagit bort ett led i Pakistan. Anledningen varför man har varit så lat och inte funderat på det här förut, det är för att man inte betalat för det. Kommer man betala så kommer man också ha ett incitament att hitta lösningarna, till exempel beställa varorna i tid så att det inte blir övertidskostnader. Ja, vi tar en kort replik, Kristina, på den. Är det så enkelt så att säga att om ni ser exakt vad det kostar om det blir övertid här längst bort i kedjan så kan ni vara med och hjälpa till att förändra? Alltså jag tror att vi kan göra mycket mer i inköpsmetoder och för att analysera hela vår affär och så. Men i vårt fall så är det liksom det som var väldigt avgörande och viktigt var att vi fick in kraven i inköpsprocessen på rätt ställe och därmed läggs pris av de som har uppfyllt grundläggande av det vi kräver så att säga. Så det gör ju i sin tur att de får möjligheter. Men det finns säkerligen mycket mer att göra där och nu är vi med ETI och ETI jobbar med en hel del av sånt med liksom fair buying practices och sånt. Så att det är ju någonting som vi vill titta mycket mera på framöver. Oskar? Nej, men lite det som Johan var inne på om att nå de som är absolut mest utsatta. För ett par år sedan var jag med som svensk delegat och förhandlade den här rekommendationen om övergång från informell till formell ekonomi vid ILO. Och då kunde vi identifiera att när investerare kommer så tycker vi att vi gör en bra sak. Det ser ut som vi lyfter folk ur fattigdom och sådär. Det är bara det att vi slår sönder en infrastruktur som redan finns där. Det kunde man höra från de som satt i delegationen som företrädde familjejordbruk etc. i de minst utvecklade områdena. De kunde inte åka med på den här resan för de hade inga som helst resurser att vara med där. Så att istället för att kunna ha då ett ekosystem som fungerade ekonomiskt och socialt och de kunde skicka barnen till skolan så slogs det sönder istället. Så istället för att skapa då icke-informell ekonomi skapar vi informell ekonomi genom de här investeringarna. Och hur ska man kunna ha koll på det? Det är ju alltså extremt komplext. Det är ungefär som man dundrar in i och tycker att här gör vi bra och så är det en glad porslinsbutik. Det är ju väldigt komplext. Johan, du var inne på det här också. Jag tänker, Oskar, vad säger du om det här Italien-caset? Att det ibland kan vara så pass byråkratiskt att anställa så att man tomaterna ruttnar innan skörden är plockad och då tar man ändå migranter som kommer in här på vänsterhanden. Ja, eller överhuvudtaget den här gränsen mellan informell ekonomi och då, kriminell ekonomi är ju ibland hårfin. Och där det är mindre nogräknade producenter som försöker vinna lägsta pris genom att använda icke tillåtna metoder. Det är ju ett problem i problemet kan man säga. Och det är klart att företagen har ett visst ansvar, men här har ju institutioner och samhället ett ansvar att se till att en kriminell verksamhet inte används. Så det är klart att fackföreningar kan göra si och så mycket, men i en kriminell marknad är det väldigt svårt att agera som en demokratisk organisation överhuvudtaget. Kristina?
Nej, men lite tankar utifrån det där att vi ser ju att när vi uppmärksammar leverantörsleden ända ner, då kommer ju också våra leverantörer som kanske inte har tittat på nästa led att bli uppmärksammade på det. Och vi kan just uppmuntra kontakt med myndigheter och sådana saker. I alla fall i Turkiet där vi jobbade med, där vi var oroade av den syriska vågen av, som kom in i lantbruket. Men när vi åkte dit och vi gjorde arbete med Amfori BCI som vi också med, då visade det sig också att det är mycket migranter internt i Turkiet. Och just hur säsongsarbetarna lever på, i lantbruksområden runt omkring odling i då underleverantörsled till en processad industri. Som då är våra leverantörer i den processade industrin har ju aldrig tittat ner dit. Men genom att de gör det så har ju de påbörjat arbete. Och, att just liksom, och då är det ju inte... Alltså för en sak är alla de här certifieringen, för jag tror att det är det du pratar om lite, att när man börjar med en så här Rainforest Alliance eller Fair Trade-certifiering, då kommer det med en kostnad. Som kan, den, att få in människor i det, det kan vara en möjlighet, absolut, för småbönder också. Men det gäller ju även i den konventionella, så att säga, där det inte är certifierat, att vi får ett intresse och ett engagemang ner ända ner till primärodlingen. Mm. Henrik, du vill kommentera? Nej. Ja, men jag kan börja, jag tänker just kring migrations... utmaningen. Där kan vi som vår globala organisation ITUC har jobbat väldigt mycket med det kafala-systemet i Qatar och i den delen av världen. Och där fokuserar på att stärka migrantarbetarnas villkor i sändarländerna. Alltså innan de ens åker ska de veta vad det är de kommer till, vad det är de kan förväntas, vilka utmaningar de kan förväntas och också bygga en struktur då, till exempel som kom från Filippinerna och sådär, att du åker med risk som är ganska hög. Mm. Den blir ju individuell, men det blir också då att man lägger den på företaget i mottagarlandet. Så att det sitter ihop på det är som en leverantörskedja fast på migrantsidan kan man säga. Precis, så att de stärks lite i sina. Mm. Ska vi titta på frågor? Vi börjar här i lokalen och ser om det är någon som har en fråga. Varsågod, ta gärna micken på sidan där och tryck på knappen så. Så, tack så mycket. Jag heter Monica Arvidsson. Jag jobbar på LOs internationella enhet. Jag har nog två frågor igen. Jag får se om jag får till det här. Det är många frågor som dyker upp. Tack för jättebra diskussion så här långt. Jag tänker på, det finns ju viss stöd i forskningen för att om man väljer mellan egen påtagna upp, om man liksom vill ta egna uppförandekoder. Och om man jämför det med lagstiftning så är det naturligtvis det senare att föredra, för det frambringar större och snabbare förändringar. Så ponera nu då att vi får en lagstiftning på EU-nivå. Vad är er bedömning? Hur stor skillnad kommer det göra på den globala nivån? Det är det ena. Och det andra jag tänkte på, ni har flera varit inne på det här med konkreta exempel. Det verkar som att både AP7 och Axfords styrelser tillgodogör sig konkreta exempel. Vad är er uppfattning? Är det här vanligt förekommande? Hur stor skillnad gör det att man får så här verkligen konkreta exempel när man vill ta beslut om eventuella investeringar? Och på vilket sätt kan man få rull på fler konkreta exempel i styrelsebeslut på en global nivå? Är det allmänt förekommande? Jag gissar att det inte är det. Att det kanske är mer vanligt i den svenska och europeiska kontexten. Mm. Mycket relevanta frågor. Vi börjar med det sista tycker jag. Vad säger ni om det här konkreta exempel? Du är ju med Henrik och samlar ihop sådana. Hur viktigt är det och hur vanligt är det? Alltså extremt viktigt. Just för att man visar att det är möjligt. Ofta kan man ju säga att det här är inte möjligt. Det är för diffusa leverantörskedjor. Vi har inte spårbarhet. Om man då kan visa, till exempel, vi vet precis var vårt ris kommer från, eller vi vet vilka som plockar vårt kaffe, så ser man att spårbarhet är ingen ursäkt vi har, man kan visa. Så det är väldigt stark påverkanskraft i att visa på positiva exempel. Mm. Hur vanligt är det? Vad säger ni, Kristina och Johan, att man verkligen tar upp sådana här exempel och diskuterar det, Kristina?
Ja, och inspireras. Ja, precis. Nej, men det är väl fortfarande så att vi skulle behöva många fler. Men jag kan också tänka på att ibland blir det lite så här, för mycket fokus på de här. Så här, om man tänker att man vill ju lyfta golvet. Så att hela, jag tycker egentligen kanske vi också behöver konkretisera de här, som jag pratade om flera gånger, så här, rutinerna, så här, vad man gör i det. Så här, och visa på så här, lite mer vardagliga exempel, hur man kanske har flyttat en leverantör som liksom har frångå från en anonym handel på hela, där det säkert kan vara alla sköns möjliga kränkningar av mänskliga rättigheter, till att liksom veta några. Sådana exempel kanske också är väldigt viktiga. Att, liksom, jag tänker också frågan innan, som jag var lite så här, skicka med till er investerare, att liksom titta på de här liksom systemen bakom, för att, det är lätt också att det blir just det där bananer, te, kaffe, man liksom tar några såna här, eller kakao är också en sån här, där det är väldigt mycket fokus, alla springer på det och sen har man inte liksom systemen. Så lite både och, samtidigt är det ju viktigt för att just man visar på möjligheter och men de behöver också vara skalbara, alltså så att man kan göra mer. Det ska vara goda exempel som man kan sprida och skala. Om vi tar med oss det där du var inne på här, vad skulle ni vilja ha om vi har kapitalägaren här? Vad vill ni ha för press eller inspiration och liksom hjälp från kapitalägarna? Säg nu. Ja, precis. Nej, men det är ju mycket att vi skulle önska oss att alla gör samma som vi, men även bättre, ännu bättre så att säga, i liksom. Så att kunniga, jag gillar ju jättemycket när investerare kommer till mig och frågar. Så att ofta blir det ju att man pratar med kanske IR-avdelningen, så här, ägare, och liksom att man går ner och verkligen visar sig, samlar in vad är det vi gör, så att man är påläst och liksom driver framåt där. Det som är bra är ju liksom ofta att investerare vill ha liksom mätbarhet, och det är liksom en utmaning som vi sitter på, att vi behöver ju få en mätbarhet i det vi gör, så att vi kan rapportera på det. Så har ni såklart ett gemensamt intresse. Vad säger du om det, Johan? Man ska ringa till Kristina och ställa massa frågor och vara nyfiken. Ja, nu har vi trakasserat det ett tag. Så att, men nej, men alltså, exempel är jättebra, det fyller en funktion, men naturligtvis, menar, vi är en global investerare som äger egentligen alla branscher, alla länder. Då måste man ju jobba systematiskt och strukturellt, och då är ju den här utvärdering, alltså olika sätt att mäta och utvärdera är ju jätteviktigt. För att annars så blir det fortfarande sådär enskilda insatser. Man vill kunna se, man vill kunna utvärdera helheten. Rör det så här i rätt riktning på något sätt. Och det är ju också en sak man kan samarbeta om. Man behöver inte bara slå ner på underleverantörer och titta på hur gör det här, utan man kan jobba tillsammans med hur kan vi utveckla utvärderingsmetoder och så. Så det ser jag som en stor möjlighet. På det temat, du säger att man vill se mätbarhet och sådär, och det är ju superviktigt i de här området. Då skriver ni i rapporten så här, transparens är lätt att kräva, men förändring är ju mycket svårare. Mm. Och det är väl lite det handlar om. Det är lätt att sitta och säga, men sen så är det svårt ändå att förändra. Och då ska jag tillägga ändå att transparensen tycker jag är underskattad av det enkla skälet att om vi tittar på finansmarknaden som helhet, så kommer den bygger på att det finns information. Det som inte kommer fram går inte att prissätta. Så att det ena är ju liksom vad vi gör som ägare och engagerar oss på mikronivå så här. Men ska man få hela marknaden att vara en kraft som jobbar för det här, då behöver informationen komma fram. Så det är jätteviktigt första steg. Sen är det fortfarande så att förändringen kommer inte av sig själv. Men vi behöver ändå mer transparens. Ska vi se, Mikael, finns det fler frågor? Vi hade en till här i lokalen, vi tar den innan vi går in på digitala frågor. Varsågod. Så, nu tror jag att ni hör mig. Stina Nilsson från Sustainalytics, som också har jobbat med AP7 i det här projektet. Jag undrar så här, för jag jobbar mycket med leverantörskedjefrågor och om mänskliga rättigheter och i olika sektorer med mycket i livsmedelsindustrin. Och ser ju, jag tänker mycket på liksom kommande EU-lagstiftningen och hur den kan verkligen bli vass och effektiv liksom för småbönder och så vidare. Och där vi ser mycket att det liksom handlar om diversifiering av inkomster. Det handlar om värdespridning i leverantörskedjor, om organisering och så vidare.
Och jag är lite så här rädd att det blir en liksom kontrollmekanism när det liksom kommer till lagstiftning. Så jag undrar lite liksom om ni ser någon farhåga där eller hur man kan liksom plocka upp så att det verkligen blir effektivt och gör någon skillnad för små. Mm. Vi ska också ta med oss första frågan där, den tappade vi bort lite. Om vad ni tror att den EU-lagstiftningen kan göra för skillnad på global nivå. Och om ni är rädda för, precis som henne, att det ska bli lite kontrollmekanism här. Vad säger du, Henrik? Jag försöker vara positiv. Det som krävs, vad vi sagt, är ju att företag kan inte ensamma förändra. Och kanske att en EU-lagstiftning kan hjälpa på och driva på de som är sämst. Eller ligger efter i dagsläget. Så vi får mer av en kritisk massa. Så att det inte är någon som köper då tomater från Italien som tillverkas under kriminella former, utan att vi får den kritiska massan som behövs genom att alla springer på den här bollen. Så höja lägsta nivån, inte minst då. Vi tar en digital fråga också innan vi knyter upp säcken här. Då har det kommit in en fråga i form av här. Upplever ni att arbetsvillkor och mänskliga rättigheter kommer i skymundan av klimatfrågorna? Kanske vända sig mot LO då. Vi hanterar båda de frågorna och de sitter ju väldigt nära ihop med varandra. Vi pratar ju någonting om, eller vi pratar mycket om omställning och en rättvis omställning, alltså en hållbar omställning till den nya hållbara ekonomin, och det innebär att man inte ska förlora sitt arbete, man ska kunna ha kvar, man behöver ställa om industri och så vidare. Det är klart, det är ganska mycket enklare att göra i våran kontext än att göra i den miljön vi pratar om, där kostnaden för omställningen är extremt hög. Och vi behöver inte ta så långt för det, det räcker att åka till Polen så vet man vad kostnaden är för att ställa om 100 000 kolarbetare. Mm. De är inte så sugna att gå från bra arbete till inget arbete, så det måste finnas incitament för en omställning. Men som svar på frågan, nej, skulle jag inte vilja säga. Utan de går parallellt och hand i hand med varandra. Mm. Hörrni, det börjar bli dags att runda av här. Jag tänker att ni ska få lämna publiken med något slags konkret nästa steg, Kristina. Vad är nästa steg för er inom den här frågan? Ja, jag tänker att vi behöver hitta de här harmoniserade metoderna så att vi också underlättar för leverantörskedjan. Och jag har just goda förhoppningar att vi kan finna det inom ETI, där vi är flera medlemmar som kan jobba tillsammans och även med fackföreningar och organisationer. Den typen av liksom, flerintressant arbete i metoder så att vi förbättrar hela due diligence-arbetet. Mm. Lagstiftning eller ej så kommer det behövas. Mm. Som jag jobbar på den fronten. Vad säger du, Oskar? Vad är ert nästa steg? Nej, men vi ser fram emot lagstiftningen, men vi kan inte bara sitta och vänta på den. Vi måste göra en massa andra saker samtidigt. Till exempel så tycker vi handelsavtalen är superviktiga. Att de ska innehålla kapitel som sysslar med social hållbarhet och klimathållbarhet. Vi behöver också visa på goda exempel från den fackliga sidan. Vi hade, som Henrik nämnde, The Accord i Bangladesh som styrde upp arbetsmiljöfrågor. Vi har massa goda exempel ute i världen där just organiseringen av arbetare bidrar till ökad produktivitet, ökad levnadsstandard och ökad demokrati. Så vi måste göra allt det samtidigt. Allt på en gång. Ja. Mm. Och Henrik? Ja, men det, vad lagstiftningen kommer bli, det kommer väldigt mycket utgå från vad företag gör idag. Man kommer titta på best practice. Om vi nu använder de här 2 åren vi har på oss för att stärka best practice, så kommer vi också höja nivån på vad lagstiftningen kräver. Så verkligen, nu när vi väntar på det, har vi en chans att accelerera arbetet. Och rent konkret, vi ska träffa våra medlemmar inom bland livsmedelsföretagen imorgon och diskutera bland annat hur vi kan samarbeta när det gäller riskanalyser och att stärka våra leverantörer i det här arbetet. Så att vi har en chans nu de närmaste 2 åren att lyfta arbetet så att göra den kommande lagstiftningen skarpare. Det är nu spurten inleds för att höja golvet på lagstiftningen och hitta rätt nivå. Johan, ni har gjort det här seminariet, ni har gjort en rapport, ni har pratat om de här frågorna många år. Vad är nästa steg för er? Det här var ju vi har ju 3-årsteman, så det här var, vi höll på med det här 3 år. Och man skulle egentligen kunna säga lite som en spin-off eller en fortsättning på det här, så har vi inlett ett nytt tema som fokuserar mera på
specifika frågor i områden. I det här fallet så kan man säga Amazonas, där det då finns både problem med sojaproduktion och köttproduktion och sånt där. Men också förstås biologisk mångfald, avskogning och alltihopa hänger ihop med klimatet förstås också. Så att det kommer vi hålla på med i 3 år. Mm. Spännande. Ny fördjupning. Vi har kanske blivit lite klokare, lite mer komplexa i hjärnan när det gäller det här ämnet på den här timmen. Kristina, Oskar, Henrik och Johan, stort och varmt tack för att ni var med här idag. Och stort tack till er som har tittat här och till er som har tittat digitalt förstås. Tack så mycket. Tack.